Pelle Larsson hade en bra första säsong på college med sitt Utah. Nu passar han på att försöka uppgradera sin college-karriär. Transfer portal är det nya trendbegreppet på college där spelare gör sig tillgängliga för bättre college om de vill erbjuda dig stipendium. Vi får se om någon nappar på Pelle Larsson eller om han blir kvar i Salt Lake City. Triple Double. Frågan är om inte det är hans egentliga dopnamn. Russell Westbrook. Ni hör ju, Triple Double. Russell Westbrook. Slår alla tänkbara rekord i Washington Wizards. Som en magiker så snittar han 21 poäng, 11,3 returer, 11,2 assist, en Triple Double. Han har 32 Triple Doubles den här säsongen och närmar sig med expressfart det som många trodde var den oöverstigliga Oscar Robertsons rekord med mest Triple Doubler. Han har bara 10 Triple Doubles kvar, så är han på samma nivå som Oscar Robertson. Om Russell skulle göra 0 poäng, 0 returer och 0 assist resten av de matcher som är kvar i grundserien skulle han ändå snitta en Triple Double. Och trots det finns det faktiskt en annan kille som imponerar ännu mer. Som är i närheten av Westbrooks snittsiffror men som spelar i en helt annan division. Vem? Ja, ni vet vem. Jokic! Jag behöver inte säga så mycket mer än att Jokic fortfarande är den enda som i princip, förutom, ja, jag vet inte om det är någon annan, som inte har missat en enda match med sitt Denver Nuggets. Han har spelat näst flest minuter i hela NBA. Lika så många minuter har vi inte haft 305, men 305 är tillbaka nu. Du kommer på för något? Jag kommer på att meningen med alltihop. Meningen med livet. Nej, men så här är det. Jokic, när man lyssnar på Jokic. Har ni lyssnat på intervjuer med Jokic? Jag har inte tänkt djupare på vem han påminner om. Okej, så här. Han liknar, han låter som Pekka Salminen. det är sant. Ja, lite kanske. I want to win. It's most important to win. Du som är Denver Nuggets fan. Mm. Kan du hålla med mig om att det bästa som kunde hända var att Jamal Murray blev skadad? Jag kan inte hålla med dig om vi bandar. Kribba helt chockad. Vi bandar. Klart vi gör. Det är så här spontant. Varför är det inte bättre att kunna spela när Jokic får ha bollen mycket mer, mycket, mycket effektivare och ha två defensiva bakplanspelare som har gjort att deras försvar har blivit mycket bättre? Jag skulle säga att de är enormt mycket bättre. Förstå att trada Jamal Murray i sommar för en vinge som kan spela försvar tillsammans med Michael Porter och Aaron Gordon. Du ställde en fråga, sen svarar du på dig själv. Nej, du sa att du inte höll med, så var jag tvungen att övertyga dig. Ja, men jag hann ju inte få argumentera. Han du får säga något? Nej, jag sa ingenting. Mm. Han öppnade munnen och så var det någon som var chockad över att vi redan spelar in. 305-podden är tillbaka! Och för att svara på din fråga om Jokic, nej, det spelar ingen roll. Alltså det spelar ingen roll om Murray är med, det spelar ingen roll om Michael Jordan är med, det spelar ingen roll om vem som helst är med. För han gör alla bra oavsett hur dålig den är. Du kan vara hur usel som helst, bara du lär dig att springa på cuts så får du bollen och de vinner ändå. Därför är han MVP, även om han själv aldrig någonsin kommer bry sig om det där priset. Du måste lyssna på Dunks on ranking av de 10 bästa spelarna i NBA där Jokic inte är nära att vara topp 10. Ja, jag säger bara det. Herregud, ta bort hela listan. De fattar inte vad de pratar om. I 305 denna gång, damernas trupp till EM är uttagen och ingen Amanda Saui är med. SPL-slutspelet pågår för fullt. Semifinallagen är klara och vi recenserar bland annat lagets importer, men framförallt hur man ska göra importerna nöjda och glada för att prestera. På allmän begäran tillbaka igen efter förra veckans succé. Frågor och svar, Q&A. Och dessutom, Euroleague. Kan det bli mer spännande? Femte avgörande i 3 av 4 kvartar.
Det är galet. Jaha, hur har veckan varit, Johan Lind i Norrköping? Det har varit bra, måste jag säga. Mycket basket som det ska vara och så här års. Så att, nej, det har varit en bra vecka. Jag har varit ute och gått i Kolmårds, i marmorbruket nu på morgonen. Så att, jag är laddad. Solen skiner även i Norrköping alltså. Yes. Kribba? Jo, men tack. Allt är bara bra. Det har också varit en, som sagt, otroligt rolig vecka. Mycket matcher att titta på. Som ofta har varit spännande och tuffa och så vidare. Så att, ja, bevisar att vi kanske inte har tippat bäst i världen. Men vi är urusla. Nej, urusla ska vi inte säga. Nej, okej, okej. Men vi är rätt dåliga. Och en stor... Jag vet inte om vi ska... Vi kan be om ursäkt hela tiden. Avbön är vårt mellannamn i alla fall. Rätt många situationer. Inte minst de som har lyssnat på SPL-podden vet att Nässjö var ett lag som ingen, absolut ingen av oss trodde på. Nej, men vi har faktiskt de tre andra semifinallagen har vi haft rätt på. Och vi är fortfarande, juryn är ute på hur det kommer att gå i Euroleague till exempel. För där är ju en femte avgörande i 3 av 4, så vi kan fortfarande få rätt. Även om det, kanske det var någon som trodde att Milano skulle svepa hela skräpet. Ja, det var inte jag. Nej. Nej, du trodde ju att Bayern skulle vinna. Så. Ja, det kan de ju fortfarande göra. Så att jag är närmare än dig när det står 2-2, om vi nu ska hårdra det. Jaha, men vi börjar med damernas trupp till EM som presenterades i fredags. Och där man hade en digital presskonferens. Ett antal prominenta personer, generalsekreterare Fredrik Jolamo var med. Även Marco Crespi, förbundskaptenen för damernas landslag. Och även Amanda Sauibea. Som inte kommer att vara med. Det var den stora nyheten. Hon har problem med sin kropp. Hon har problem med en hälsena som inte blir frisk. Hon har i princip spelat oavbrutet. Alltså spelat året runt. För det är det tjejerna gör. Med tanke på, i alla fall för de framgångsrika som spelar WNBA. Och hon blir inte bättre. Hon kan inte riskera någonting. Och det krockar med WNBA-säsongen. Hon spelar inte för Sverige i EM. Vad säger ni, om vi börjar i rätt ände, vad säger ni om truppen? Truppen som ser ut så här. Binta Dramme, Elin Eldebrink, Frida Eldebrink, Matilda Ek, Nathalie Fontaine, Elin Gustafsson, Louise Alvarsson, Paulina Hessler, Lovisa Järn, Emma Johansson, Klara Lundqvist, Kalis Lloyd, Regan McGarity, Ellen Nyström, Josefin Westerberg, Stephanie Wischer, Fanny Wadling och Freja Wert. Det är 18 bruttotruppen, 18 spelartruppen. Vad säger Johan om den? Ja, det var väl inte några större överraskningar. Det var väl, kom ju med lite andra bigs kanske nu när Amanda försvann. Jossan Westerberg efter en väldigt bra finalserie. Hon var väl en som var kanske på gränsen. Emma Johansson som ett framtidsnamn är med i bruttotruppen. Och det blir intressant att se. Det känns väl som att, för min del känns det som att det är tre bigs som är givna. Vem som blir fjärde big får väl träningsläger och träningsturneringar utvisa. Sen om man tar 4 eller 5 bigs, det. Men jag antar att de tar minst 4 i alla fall. Nej, jag ser inte heller någon större överraskning eller någon som ska vara missad. Det är ju en solid trupp. Passade behövt den här lilla pricken över hit med Amanda Saui såklart. Enda lilla frågetecknet jag kan känna, som kanske Johan har bättre koll på mig, det är om vi har tillräckligt med skytt utifrån. För vi kommer ju få svårare. Och ja, Saui har ju dragit på sig folk i post. Och frågan är om jag har tillräckligt med bra skytte. Vad säger du där, Johan, utifrån? Det har ju varit så att vi... Ja, Frida har ju varit bärande spelaren. Det kan vi ju inte komma ifrån. Och det kommer väl att bli så i EM. Frida kommer ju få dra ett enormt tungt lass. Nu hoppas vi väl på att Reagan kan ta ännu ett steg efter den fantastiska säsong hon har haft i Frankrike i år. Och kanske kan bli den spelaren som kräver att bli dubblad både i post och kanske high post-spel. Men det är som du säger, Kribba, det är tufft att ersätta
den power som Amanda har. Liksom. Centimetrar, fine, men vi blir tunna kilomässigt. Alltså. Lollo kommer att få spela mycket post defense. Alltså. Ja, vi blir ganska korta i roteringen förmodligen med kvalitet då på de stora spelarna, med att vi har Reagan som är en fantastiskt duktig spelare och även duktig Louise Halvarsson och Paulina Hässle, men sen har vi kanske inte så jättemycket storlek där sen, så att, ja, är det någon som är lite off eller någon som hamnar i farproblem, då blir vi lite förutsägbara och lite begränsade, men det är där vi är som nation, att vi inte har så mycket size, så att vi kan ändå se fram emot det här. Alltså, det är lite tragiskt, för det är ju faktiskt det vi har haft nu. Vi har ju haft lite size och inte kunnat liksom, ja, nu blir vi av med det, och som du är inne på, det är kanske inte det att Amanda, hålet efter Amanda blir naturligtvis stort, men det blir ett ännu större hål, för vi blir, som du säger, korta rotering. Det kanske är tre, och vem som blir fjärde biggen blir ju, ja, det är, ja, tufft. Det är, på presskonferensen så pratade man också om att den här truppen, den här bruttotruppen på 18 spelare också är för framtiden. Man måste vara noga med, det var väldigt mycket att trycka på, att de här spelarna måste få chansen att visa framfötterna och få erfarenhet. Annars kan övergången, det vill säga det här glappet mellan generationer, bli ganska kraftigt framöver. Och det är bara att titta på åldern på några av de här spelarna som är med. De börjar ju bli, jag ska inte säga till åren komna, men de är över 30. Så att det börjar hända saker. Vad tycker ni om det? Att ge chansen, Johan, till ett antal yngre spelare i den här första rundan, så att säga, innan EM-truppen på 12 spelare tar slut? Så, ja, det är klart att man ska ha lite namn med, men det är ju inte så att man ska komma med till ett EM-slutspel för att se och lära. Det är bara vinna som gäller för min del, och då ska de 12 som kan vinna här och nu vara där. Sen att vi har med lite nu i träningsläger, så här, det har jag inga som helst problem med. Det tycker jag snarare är positivt. Men till EM, och det kanske är det sista EM:et, nu får vi väl inte vara pessimistiska, men som tvillingarna gör, och då måste vi verkligen gå för och verkligen göra ett resultat nu. För det här laget är bra. Ja, synd att Amanda försvann, men vi är fortfarande ett bra landslag. Ja, okej. Okay, bra. En spelare som inte är med är ju Faria Abdi. Hon har aviserat att han inte vill spela, och då är det ju ganska enkelt att inte ta med henne. Men vad säger vi om den situationen? Ja, men det är väl lite som det är. Om man aviserar att man inte vill vara med, då är man väl kanske inte motiverad eller redo. Jag vet inte exakt vad hennes motivering är, men det är trångt ändå på blockplan. Jag menar, du har ju flera spelare där som Callis Lloyd och Nathalie Fontaine och alla möjliga. Förlåt, Binta, Nathalie Fontaine, ja. Binta Dram och Nathalie Fontaine. Så det är ju svårt att få minuter där. Så att, ja, jag vet inte. Det är naturlig gång på något sätt. Allting har sitt slut. Vad säger Johan? Nej, jag håller med Kribbe. Möjligtvis att hon hade kunnat vara med som en backup fyra, för på vingen hinner hon nog inte med längre. Så att, men som backup fyra kanske hade kunnat varit som en fjärde big, möjligtvis. En annan spelare som det har pratats väldigt mycket om de senaste veckorna, och som nu samma dag som truppen tillkännagavs också blev officiellt uttagen eller kontrakterad till Washington Mystics WNBA, Klara Lundqvist. Så vi har alltså två svenskor som kommer att spela i WNBA nästa år, åtminstone så här långt. Vad säger vi om Klara Lundqvist och det kontraktet? Och hur ska hon tänka? Amanda är ju lite inne på att hon vill helst inte riskera någonting med LA Sparks. Och på grund av skada så väljer hon naturligtvis sin arbetsgivare först. Hur ska Klara tänka? Finns det någon risk där att hon kanske hamnar i någon situation som är knepig? Vad säger Johan? Alltså, jag har inte riktigt förstått hur kontraktet ser ut, där man har läst. Ja, hon är kontrakterad av Washington Mystics, men det var inte säkert att hon skulle spela i år. Och definitivt spela EM och ansluta i så fall till Mystics efter EM-slutspelet. Och det var inte så, alltså jag vet inte, jag tror att de har tagit upp Klara helt enkelt för att se till att ingen annan gör det. För att de ser väl Klara som ett framtidsnamn. Och för att spela Women's NBA ska man ju klara, för att Klara är ändå ganska ung. För de flesta tjejer går ju 4 år på college innan de går över. Och där är ju Klara fortfarande
på den yngre sidan. Så att hur hon gör spelar ingen egentligen stor roll för i år, tror inte jag. Jag tror att kanske hon bör sikta mer på att vara en riktigt bra och kunna ta en bra plats och få minuter nästa sommar. Men kan hon göra det i sommar så blir ingen gladare än jag. En annan sak som nämndes, som Fredrik Julamo, generalsekreterare, nämnde, är problematiken med spelschemat för damer. Det vill säga att det är rätt många. Det är Euroleague, det är WNBA och så lägger vi till då, i år är det OS och EM. Det vill säga otroligt mycket matchande för de allra, allra bästa. Och så här på är det egentligen året runt. Nu ler Johan, jag vet inte varför du ler. Men... Nej, men alltså, jag ler för det är så roligt. Alltså, grabbarna i NBA snackar om load management och damerna har för att kunna tjäna några pengar behövt spela året runt i de sista 20 åren. Så det där blir ju liksom lite konstigt när man pratar om det. Tjejerna är ju vana att spela. Nu i år har det blivit helt absurt mycket matcher för dem som spelar. På grund spelar av corona naturligtvis. Det är en av... Ja, men även liksom det här med att det blir EM och OS samma sommar. Du har Women's NBA. Alltså, extremt mycket matcher för de riktigt bra spelarna. Och det kommer ju vara någon som blir skadad. Punkt. Liksom, tyvärr. Det är, alltså, ja. Och det kommer ju hänga väldigt mycket på liksom... Hur klarar fysios av att förbereda? När ska man vila? När kan man träna? Och coacher kommer ju slita sitt hår för man inte kan träna tillräckligt för man spelar så himla mycket matcher. Ja, nej, men det är ju precis som Johan säger. Det finns inte så mycket mer att säga där. Det är ju en liten planeringsmiss. Och det ska inte egentligen se ut. Miss! Ja, men alltså, det är ju, ja, men det är ju inte bra att lägga så många saker samma sommar. Men det är rätt cyniskt, det är inte det? Att man diskuterar inte ens frågan. Nej, men normalt så ligger väl inte Johan både OS och EM samma sommar. Så att... Nej, men varför kunde man flytta herrarnas men inte damernas EM? Det finns säkert en jättebra förklaring som jag inte vet om. Men herrarnas EM är ju flyttad till nästa sommar. Varför inte damernas det? Mm, exakt. De hade kunnat, diskussionen var ju att man kunde åtminstone ha flyttat det till september. För då hade ju WNBA-säsongen varit över, åtminstone. Så de hade löst det problemet i alla fall. Och då, det förvisso haft ett OS, men ändå. Ja, det hade bara krockat med OS då, eller vadå? Nej. OS är i juli, så att det hade inte krockat. Nej, men det är, då är väl ligorna som sagt nej, för att då hade de ju inte hunnit komma till camp. För, alltså, jag tycker att man skulle ha flyttat till nästa sommar, men det är som det är. Och nu kommer det ju vara en enormt hög belastning för de bra spelarna under den här sommaren. Vi håller tumman att ingen blir skadad, eller i alla fall så få som möjligt blir skadade på grund av den här belastningen. Okej, men vi är nöjda då. Vi håller alla tummarna oavsett vad. I juni i Valencia, Sverige med en 12-spelarstrupp som vi kommer att prata om när det är dags. Det blev dramatiskt, det blev intensivt och det blev skrällar framförallt i SPL här när kvartsfinalerna spelades. Den sista spelades i söndags då Nässjö helt sensationellt slår ut svenska mästarna Borås i den femte och avgörande. Craig Lecest som EOS moderklubb, va? Malbas som moderklubb. Är den stora matchvinnaren med 22 poäng och den avgörande tvåan. Och Borås utslaget. Och semifinalerna ser ju rätt spännande ut. Södertälje möter Jämtland. Och alla vi som vet hur säsongen började. Södertälje-Jämtland innan säsongen började. Träningsmatch. Ja. Du får fortsätta om du vill. Nej, kör nu. Jag tänkte att ni skulle få fylla i här. Det var tydligen lite hett. Det var lite hett. Höger och vänster. Det var lite hett mellan Cyril Langevin och Viktor Gadefors. Och det var kanske början på den här diskussionen huruvida Viktor, vad han har för preferenser när det gäller vissa spelare. Det blir ju en otroligt intressant semifinal. Det blir jätteintressant. Ludde och Adde som har kamperat ihop i Södertälje också. Så att, det blir ju lite coachmatchen. Vi pratar Ludvig Degernäs och Adnan Chuk. Ja, man får inte säga smeknamn, förlåt.
Bra. Nej, men det ska bli jättespännande. Det ska bli kul att se två lag som spelar, som Kribba brukar säga, strukturerat och disciplinerat. Och vet vad man letar efter. Jag tror det kommer bli mycket förändringar matcher emellan. Att både Ludvig Degenäs och Adnan Şuk kommer att göra diverse förändringar beroende på matchutgången. Är det avhängt hur det kommer att gå om Viktor Gadefors spelar eller inte? Vad säger du, Kribba? Ja, det tror jag faktiskt. Jag tror att Jänten är strået vassare om Viktor inte spelar. Spelar han så tror jag att Södertälje kommer att ta hem den här serien. Men det är också en sån här serie som man inte riktigt vet. Det kan... Jag har Södertälje som lite favorit över Jänten, det ska jag erkänna. Men det kan mycket väl bli en jättejämn serie det här också. Det blir ju mycket coachmatchen och justeringar som Johan var inne på. Och vilka är hela och friska och så vidare. Bägge lagen går ju in, som vi brukar prata om, på väldigt positiv flow nu. Man har vunnit sina kvartsfinalserier och gjort det övertygande. Så att det är en jättekul serie. Ja, för mig är den oviss. Den är inte lätt tippad på något sätt. Så det här ska bli jättekul att sätta sig ner i soffan och titta. Mm. Och den andra semifinalen, den är mellan också två gamla coachkompisar, Norrköping Dolphins med Mikko Rippinen och Nässjö Basket med Joakim Kjellman. Det borde ju bli en enkel 3-0-seger, men efter att Nässjö har slängt alla tips på soptunnan efter att ha vunnit mot Borås, så vågar man inte tippa någonting, eller Johan? Nej, jag ska vara tyst. Jag ska inte tippa mot Nässjö. Det blir jättespännande och fantastiskt roligt att tre av de coacher som var SM-guld i Norrköping Dolphins här spelar semifinal. Det är bara det tycker jag är helt fantastiskt. Sen den här matchen, jag vet, Jocke Kjellman, du får bli arg på mig igen, men jag känner att Dolphins är favoriter, och som Kribba var inne på, jag tror att det blir ganska jämnt, men jag skulle tippa på en 3-1 till Norrköping 4. Jag tycker att Norrköping har fler spelare som kan prestera. Jämtland har ett par tre som man är väldigt beroende av att dessa måste vara bra, medan Dolphins har lite fler som man kan leverera. Men det kan inte bli 3-1. Det är ju 7-7. Ja, det är ju bäst av 7 nu, så jag får säga 4-2 då, okej. Mm. Jag sa väl 3-2, vad gjorde inte? Ja. Ni så, vi kan det är mycket information. Det är live avbön här direkt. Liksom. Vad håller ni på med? Men varför spelar vi 7? Ja, det är ju jättespännande då. Men ja, jag är ju mer för att det ska vara 5 eller kanske till och med 3 ibland. Ja, men nu är det inte det. Vi kan diskutera. Nej. Och en match i Globen när vi spelar final. Mm. Okej. Okay. Där ska vi prata mer om. Vad säger Kribba? Jo, men den här serien är ju... Jag tror faktiskt att det är Norrköping som måste lyfta sig. För att jag tyckte att en kvartsfinalserie med lägst energi, intensitet och lägst tempo var ju serien Norrköping-Köping. Och jag tror att Norrköping måste upp ett snäpp för att kunna hänga med mot Nässjö. Sen är det som Johan brukar säga, att man, här är det ju jätteviktigt att kontrollera tempo. Får Norrköping springa eller får Nässjö gå och dunka in bollen inside? Ja, Norrköping har ju en bredare trupp som har mer stora att spela på Ruffin än vad till exempel Borås hade. Men det blir jätteviktigt med kontrollera tempot. Norrköping måste upp ett snäpp absolut från sin kvartsfinalserie för att kunna... Ja, de är små favoriter för mig i den här serien. Nässjö har ju lyft sig här nu, och kan de då fortsätta spela den här fysiska basketen och få produktion från så många som de har fått nu, så visst, jag kan gå till 7 här också. Det är två lag som är också väldigt jämna, och Norrköping måste, som sagt, men har sagt det 8 gånger, upp ett snäpp mot kvartsfinalserien. Hörrni, en sak som ju är väldigt viktigt under ett slutspel, det är ju... Det är nu agnarna skiljs från vetet. Det är nu som spelarna, de här klassiska, vem som faktiskt går till jobbet. Har man värvat rätt spelare när det verkligen kommer till the shit hits the fan, helt enkelt. Och det där är intressant med tanke på de erfarenheter vi alla tre har av amerikaner. Så jag tänkte vi skulle faktiskt lite grann analysera. Om vi börjar med... där vi är här och nu idag, 2021. Man kan väl lätt säga att Luleå inte riktigt lyckades med sina importer, sina amerikanska värvningar den här säsongen.
Håller du med mig? Ja och nej. Jag tycker ändå att Torrey Murray är en jäkligt bra spelare. Sen så tycker jag väl att han är svår att spela tillsammans med Adam Rönnqvist. Vilket ju gör att utifrån det perspektivet blev det ju ett konstigt par att lira ihop. Så utifrån det perspektivet tycker jag att de har misslyckats. Och sen att man behöver byta massa spelare under ett år är ju, som Kribba vet och alltid brukar säga, inget gott betyg. Mm. En annat lag som utslaget, Borås. Om man nu ska recensera Woodson, Klassen, Davis, Harris, vad säger vi? Ja, vi bedöms ju på det vi gör i slutspelet. Det är ju så enkelt. Grundserien är ju en sak och jag tyckte väl att vissa av de här försvann lite nu i kvartfinal 5 till exempel. Harris har ju kommit från bänken och inte spelat speciellt mycket och Klassen var väl lite osynlig i andra halvlek. Davis hamnar ju lite i fallproblem här mot Nässjö, men annars så tycker jag att han är solid. Woodson har ju varit väldigt upp och ner. Hög, fantastisk leverans och sen ibland då försvunnit. Men där har de ju trots allt en ganska bra tradition av att oftast pricka rätt på 3 av 4. Så att, men sen gäller det är ju jättesvårt att veta, men vem levererar när det är dags slutspel då? Ja, Marek Klassen gjorde det i alla fall inte idag. Nej. Det kan vi vara ens om. Han var faktiskt på gränsen till riktigt dålig andra halvlek. Okej, men om vi backar bandet då, historiskt. Det finns ju otroligt många spelare som har passerat revy i svensk basket, på här sidan inte minst då. Vad krävs? Vi har ju en professionell sportchef i den här podden. Det är rätt skönt att kunna ställa den frågan. Vad krävs för att få en import, en amerikansk college-spelare eller något liknande som kommer till sitt kanske första land i Sverige att prestera? Ja, jag skulle nog tyvärr vilja börja med en lång monolog och prata om liksom, på något sätt hur det startar från början. För att det måste vara organisatoriskt styrt vad man letar efter. Vad har vi för budget? Vad har vi för målsättning? Vad vill vi med det här laget? Hur vill vi se ut? Hur vill vi spela? Och sen så efter det så normalt så inventerar du och utvärderar säsongen som har varit. Titta, vad vill du behålla för svenska spelare? Vill du eventuellt behålla någon av importerna? Och sen bygger du därifrån. Självklart har man ju en coach först som... för det är ju så att säga nyckeln. Svenska spelare skriver ju inte på om man inte vet vem coachen är. Men när du har inventerat, utvärderat coach, svenska spelare, tittar om du rätt behålla någonting, då får du så att säga titta på lagbygget sen. Ja, men hur vill vi se ut? Hur vill vi spela? Nu tappar ju till exempel Borås som ett bra exempel här. Borås tappar ju både Fredrik Andersson och Simon Gunnarsson och då blir de helt plötsligt mindre. Jag har egentligen spelat säsongen med bara två bigs i Davis och Gutenius. Gjort det jättebra under perioder, men kanske hade behövt en sån här serie en kropp till då. Så att det gäller ju att hitta det här, hur vill vi se ut? Vad behöver vi fylla för positioner, vad behöver vi för roller, och när man har bestämt det sen, ja men då är det hela den här otroligt tidsödande processen att mejla ut till agenter, tala om vad man letar efter, vad man har för budget, vad det ska vara för typ av människa och spelare och hela det här. Och sen är det ju det är rent ut sagt skitjobbet att sitta och sortera, kolla på matcher, prata med, när man kommer så långt så att man ser att någon är intressant, hitta folk att prata med, referenser. Och jag brukar ju till exempel kolla jättemycket på sociala medier för att se om, vad är den här, i mitt fall jag rekryterar ju mest killar, vad gör den här killen, vad skriver han, vad säger han, vad tycker han, vad lägger han upp för någonting, för att se om det är en bra människa eller inte då. Så att det är en stor process som inte är så enkelt bara att titta på nu ska vi ta hit en import, utan det är ju en del av ett bygge. Det är en del av en ekonomi, det vill säga vad kan organisationen ställa för pengar i budgeten som vi har att jobba med. Och vad är rimligt då från styrelsen att ställa för mål på det här laget, den här coachen och den här truppen. Men kan man fynda? Går det att fynda? Oh ja, det går absolut att fynda. Johan och jag brukar ofta prata om det, att vi blir lite förvånade bland andra klubbar. Kontrakterar spelare i maj och juni, all respekt om det är liksom stjärnan från förra året som har varit en jättehit. Men du får ju bra spelare om du vågar vänta augusti-september. Då går ju de bra spelarna ner i budget från vad de har krävt under tidigare sommaren till exempel. Vad säger Johan då? Vad är nyckeln då? Det här är ju liksom scoutingen som vi pratar om nu. Det vill säga förberedelsen att man är
man har någon form av strategi. Och jag vet att du, Kribba, har ju rest också en hel del. Du har ju sett folk på plats. Det är inte bara du har, att du har varit ute i, liksom, och tittat på videofilmer. Utan inga videojuggar här direkt. Utan det har varit liksom resor också. Men vad säger du, Johan, om det här med när de väl kommer hit? För det är ju nästa moment. Det är ju rätt många som inte riktigt klarar av att befinna sig utanför USAs gränser, till exempel. Nej, det har väl varit många stories om folk som inte riktigt har koll på var de hamnar någonstans och hur det är att vara i ett annat samhälle och lite sådana där saker och vad som förväntas. Och ibland så är det väl kanske några som tycker att man får lite för mycket frihet och göra lite som man vill. Och det där är ju jättesvårt. Hur hård ska man vara? Vem ska man... hur ska man behandla? De flesta är ju ganska unga. Så det är ju lite skillnad på dem som kommer direkt från college och är 22, 23, 24 eller någon veteran som har varit i Europa och spelat i många länder, kommer fram till att Arti hade varit i 13, 14 länder. Det är klart att det är skillnad på hur du behandlar och vilka krav du kan ställa på en som kommer till sitt första jobb och någon som har varit i Europa ett par år. Och det för det mesta så innebär ju det att har man Europa-rutin så kostar man lite mer av den simpla anledningen att det är fördelaktigt med den här rutinen. Det är ju de här fynden man kan göra är ju antingen från spelare som har varit skadade eller som jag och Kribbe alltid diskuterar, de här som man tar direkt ur college som kanske inte har någon erfarenhet av att vara någon annanstans. Så då blir det ju lite så här, då blir den här bakgrundschecken som Kribbe kollar på med sociala medier, pratar med coacher och allt sånt här väldigt viktigt. Men jag gissar att klubben också har ett visst ansvar. Det är inte bara så att de ska komma hit och prestera. Klubben har väl ett enormt ansvar. Du är ju en arbetsgivare när du väl har skrivit på ett kontrakt. Då har du ett enormt ansvar att ta hand om den här personen på absolut bästa sätt. Om det innebär att se till att du får en vettig lägenhet och kan ha ett vettigt schema och en vettig sysselsättning. Se till att du får en bra träning. Har ett fysprogram och var kan man äta och vad allt det där runt omkring. Liksom. Har man bil? Kan man ta sig någonstans? Alltså, allt det där blir ju naturligtvis ett jättestor apparat. Och det är ju där Kribba pratar om att man måste ha en organisation som klarar av att hantera det här. Annars blir det ju problem i den andra änden. Det där med bil kan vi dra en... Vi kan ju dra våran... Det finns ju en klassisk historia. Vilken av dem? Ja, vi kan ta den som åtminstone är offentlig. Den som blev en tidningsnyhet. Ah, ja. Som du var indirekt involverad i. Eller? Ja, jag fick väl åka till polisstationen. Ja, berätta. Ja, vi ska väl inte hänga ut folk med jo, namn. Jo, det tycker jag. Nej, det var på den tiden jag då var sportchef i Sona Vikings. Så var det dåvarande coacherna, som jag inte vill berätta vad de hette, som hade då hittat en import som var väldigt duktig. Men han tyckte det då var lämpligt att köra när man hade druckit. Han gjorde inte bara en gång? Nej, han passade på att göra det även helgen efter. Och då kom ju polisen där och ställde bilen åt honom dessutom. Nej, nu får du kliva av, för det här gjorde du förra helgen. Så nu tar vi och ställer bilen åt sidan här. Och då blev han ju anmäld och då fick vi då som klubb gå med honom upp till polisstationen i Sona centrum och prata med honom. Och självklart då, som är kutym, så skickade vi hem honom, för det är inte okej. Det står ju i avtalet, så det kan inte du göra. Och på den tiden var det ju fascinerande just att man kliver in i polisstationen och sen en kvart senare så finns det då i Sportbladet en halvsida eller en hel sida om att någon på polisstationen hade ringt. Och, välkommen till verkligheten, Kribba. Exakt, så det var lite spännande faktiskt. Ja, andra exempel, Johan? Jag har väl som coach varit med om en av de värre när vi ska åka upp och spela match mot, jag kommer inte ihåg om det är mot Jämtland eller mot Luleå, och vi väntar på vår amerikanska när vi faktiskt... Ja, vi ska väl egentligen vinna SM-guld det året om vi ska vara ärliga, och har precis slagit Visby då, som till slut vann SM med 25. Och vi sitter på Arlanda, vår amerikanska kommer inte till samlingen, vi har ringt 50 samtal och ifall en amerika kommer med Aftonbladet till mig och visar för hela första sidan basketstjärna voltade i Södertälje, då visar det sig att vår amerikanska voltat med bilen på väg hem från en
från sin pojkvän. Och när hon väl ringer upp mig innan vi kliver på planet så är ursäkten: "But coach, I didn't drink anything today. I stopped at 10. Och hon hade ju voltat klockan 3 på morgonen, så hon hade ju inte druckit något den dagen. Så det var ju liksom, hon var ju helt oförstående till det här med hur det kunde hänga ihop att hon hade slutat klockan 10 att dricka. Så att, ja. Men sådana stories har vi ju gott om i Sverige. Tyvärr så kostar det väl oss troligtvis ett SM-guld, men sånt är livet. Det finns många historier som inte kommer fram heller, kan jag säga. Ja, men så är det ju. Det väldigt finns många sådana. Det finns ju också en del ganska jobbiga saker som kryper bara nej. Don't go there. Men det finns också positiva saker. Det finns ju omvänt. Det vill säga spelare som ingen trodde på. Som ingen någonsin trodde på. Och som ändå blev det. Jag tycker vi kan ta två exempel. Även de från Sona. Men jag tycker att de är rättvisande. Du hittade en kille i Tyskland, Kriba. Ja, just det. Eric Taylor. På den tiden man såg tyska ligan. Som man idag ser andra och tredje ligan i Portugal och Tyskland på svensk TV med fotbollsmatcher. Så hade man faktiskt att man visade tyska ligan på, jag tror att det är Screensport på den tiden. Eller jag kommer inte ihåg vad den heter, men någonting sånt var det. Och där hade jag sett honom under flera säsonger. Jag tyckte det var en jäkligt duktig spelare. Han var dominant i tyska ligan. Sen helt plötsligt, jag kommer inte ihåg riktigt varför, men han blev i alla fall tillgänglig mitt under säsongen. Han fick ingen kontrakt i Tyskland. Och då kände jag att den här spelaren kommer förmodligen vara väldigt bra i Sverige. Så då högg jag på honom, det var sent, han ville ha ett jobb och vi fick han för en bra slant. Och han såg till att vi vann SM-guld det året. Och fantastisk människa och fantastisk spelare, Eric Taylor. Han vann inte SM-guld det året, utan det var året därefter. Va? Han kom ju i slutet på säsongen. Så det som hände var att han däremot gjorde 50 poäng i sin första ligamatch. Det gjorde han. Ser man, jag får mig vara tvärtom. Ja. Att han vann första året och var kvar och var, att vi inte var mindre på andra året. Men nu, oavsett vad, och sen finns det ju en annan fantastisk historia i Derek Tarver. Som ju också är en sån där som kanske inte många hade vågat värva. Eftersom han hade något sorts officiellt problem med hälsan. Ja, alltså Derek Tarver hade ju lite samma sätt som Andrew Mitchell. Bägge de spelarna hade inte spelat på ett år egentligen. Och de hittade vi, och framförallt Derek Tarver gick ju tryckt om att han hade hjärtproblem. Men det visade sig att det var hans bror som hade hjärtproblem. Han är identisk tvilling då, som ser exakt likadan ut som jag träffade. Så att i alla fall, han skickade mig ett intyg. När jag bad honom gå till en läkarcentral och testa sig och skicka ett intyg. Och sen skrev vi också in i då avtal att vi har rätt att bryta om det skulle bli en hjärtproblem under säsongen. Men han spelade ju på en ganska stor, halvstor division 1-skola, Akron, Ohio. Och var ju ett monster och skårande där. Och han, ja, kanske inte världens bästa lagspelare, men fysiskt hade han hade ju en fysik. Han var ju kompis med LeBron James och var ju van att spela scrimmage mot honom. Och LeBron skickade kartonger med Nike-prylar till Solnahallen. Och jag fick inga, men de andra fick. Bitterhet i rösten. Men han hade ju en otrolig fysik, atletism. Och han var ju en monsterskårare som sen fortsatte då. Han gjorde ett år då i Solna, snittade monstersiffror någonstans omkring 30 poäng. Och sen fortsatte han då den här klassiska svängen runt till de här stora nationerna. Han var i Tyskland och Italien och... förlåt, inte i Tyskland. Han var i Ryssland och Italien. Och Ryssland är det här klassiska. Han får betalt i en väska. Han kommer med något skåp där. De ger honom en väska med cash. Liksom. Här har du dina första... din signing bonus dina första 3 månader kontant. Liksom. Och sen var han i Libanon och Korea och massa olika länder i alla fall. Men på så sätt är det kul att jobba med det här, för att man lär känna folk som man har som vänner för livet. Det finns för de såklart som inte har kontakt med, där det kanske inte har slutat lika bra. Men flesta av de spelare jag har rekryterat genom åren har jag någon form av kontakt med fortfarande. Och det är väldigt kul att många av de här har sen flyttat vidare från Sverige till bättre ligor och gjort sig, kanske också kunna göra sin slant på det här. Till exempel Tarver har ju flera olika äger, vad heter det, gym och pizzakedjor och lite sånt här. Och till exempel Eric Taylor köpte ju, vet jag, hus på exekutiv auktion i USA och rustade upp och hyrde ut till svarta till exempel. Så att, det är kul att i alla fall hjälpa till lite grann. Det var bra människor och jättebra basketspelare. Än en gång, det är inte bara en spelare, utan när man har en relation eller ett samarbete med en spelare och en klubb, så finns det ett ansvar. Och det ansvaret tar väl aldrig slut egentligen, om det blir en bra relation naturligtvis.
Johan, vad säger du om hela den här grejen med hur man värvar? För jag tror att det fortfarande är så att det finns många klubbar som kanske inte vet hur man ska göra på rätt sätt. Så vi kan ju ta det här som Kribba var inne på där i hela eran sväng där om skadade spelare, så är väl Terry Larrier i år en kille som har varit lite i det facket som Dolphins har värvat, som ju har meriter som är lite för bra för att egentligen hamna här för de pengarna han spelar för här, utan han borde nog ha varit i en bättre liga, men som på grund av skador och andra problem inte har lirat ordentligt, och då blir det ju lite chansning, men de kan ju slå väl ut, och det har väl gjorde ju Derek Tarver verkligen, och Terry har ju i alla fall än så länge varit en väldigt positiv spelare. Men det här med ansvaret, att, ja, det är klart att du har ett ansvar, och blir det en bra relation så kan du förhoppningsvis få tillbaka dem senare i karriären. Jag menar, Dolphins, och jag vet att Micke och många i klubben har mycket med relation med LaDarian Griffin, som var årets forward förra året, som blev finsk mästare nu i veckan. Och han var ju här, och där har vi fortfarande en bra relation till många, för hon gav honom hans första chans, så att säga, och där gjorde ju grabbarna som tog hand om honom ett väldigt, väldigt bra jobb, och dels att han fick utvecklas och chansen att gå vidare. Så jag tror ju att det där med att jobba med dem och utveckla dem och se till att de har och här är också liksom en fråga om hur professionell är klubben, för liksom har vi, är alla spelare under kontrakt som att jobba eller plugga eller någonting? Har vi förmiddagsträningar, morgonträningar för alla? Eller är det bara amerikanerna som ska morgonträna? Eller hur ser det ut? Vilka tränar? Alltså där har vi ju blivit mer professionella. Att det är fler som morgontränar idag än vad det kanske var för 10 år sedan. Samtidigt så är det ju fler amerikaner idag. Och man ska vara ärlig och säga, kanske inte riktigt samma nivå idag på de amerikanska reporterna som det var förr. Det är bara att titta på Jämtlands assistant coach, som är kanske en av de bättre lirarna som har spelat i svenska basketligan. Doremus Benneman, som idag är assisterande i Jämtland. Doremus kan man ha klart för sig, avslutade en säsong i Sverige och åkte ner och spelade med Roma i Euroleague sista månaderna av säsongen. Det är inte så många som idag skulle åka ner och lira med FS eller med Armani efter avslutat SPL playoff. Det är lite av Doremus storhet. Ja, men jag tror också som du säger att jag tappar lite nivå på importen. Jag tror just att budgeten är ganska generellt är lägre. Det är också som du var inne på, tittar du på Euroleague så är det väldigt få klubbar i Euroleague som tar rookies från college till exempel, utan de vill att du ska spela till Europa, så att där är det ju en helt annan process då, medan vi får ganska, ja, behöver inte betala så höga löner i Sverige om vi hittar rätt med en college rookie eller en ung spelare som kanske bara har. Det är vissa ligor också som till exempel Tyskland där de nästan kan ha hur många importer som helst. Så där kan det sitta en jättebra spelare som liksom har hamnat i andra, tredje position på en bänk och som fått jättelite minuter men som är jättebra. Och de här också, kan man också liksom, genom att göra ett jättebra jobb, hitta de här guldkornen som liksom har hamnat i dåliga situationer. Man brukar prata om kyrkogården Tyskland, att det är så otroligt många lag och ligor och serier och så mycket tyska på plats. Men sen för att avsluta, som Johan var inne på, det är ju väldigt viktigt som förening att bygga sig ett bra rykte. Ta hand om sina importer, hålla kontakten med dem, hålla dörren öppen med dem. Se till att man tar hand om dem då på plats, som du var inne på, med allt det här med boende och mat och bil och vad det nu är för någonting. Liten kort anekdot där är ju Portland nu som ju tradar till sig Norman Powell som är free agent. Och det första de gjorde samma dag som det blev klart, det var att någon från Portland ringde och frågade ut honom i 10 minuter om precis allting. Tvättmedel, sköljmedel, favoritgodis, vad brukar du ha för dricka hemma? Så när han kom till hus, och då var någon, jag vet inte vem det var, någon som har spelat där tidigare, Hassan Whiteside, hans hus han hyrde. Då var allting packat med de favoritgrejer han hade. Då förstod han varför de hade frågat honom. För att just de ville ta hand om honom, visst free agent som sagt, men de ville ta hand om honom så mycket så att de skulle ha så stor chans som möjligt att behålla honom nu när det blev kontraktsförhandlingar.
Det där är intressant. Premier League har ju en heltidsanställd i varje lag som bara jobbar med sånt. Det vill säga att de åker runt till spelarna och byter glödlampor till och med. Så att, det är nästan så att Norrköping Dolphins har det också. Vi har flera stycken som gör allt sånt där. Så att det, ja. Fast Premier League är några fler spelare än två, tre amerikaner. Ja, men alltså rent allmänt. Ska man veta hur många lägenheter jag har burit möbler in och ut genom 17 år i min tidigare klubb. Jag är allergisk mot flyttar. Om någon vill ha hjälp att flytta så brukar jag smyga undan. Jag har aldrig frågat dig, jag lovar. Hörrni, det här är ett ämne som, precis som många andra ämnen, vi kan prata mer. Jag hade 300 anekdoter som jag skulle vilja dra. Men nu har vi pratat nästan en halvtimme om jänkare och SPL-slutspel. Så vi stänger butiken för den här gången. Ja, det blev lite snackis förra veckan när vi hade Q&A, det vill säga frågor och svar. Och det tänkte jag att vi skulle försöka oss på igen. Kanske inte riktigt lika många frågor, men vi prövar. Vi har fått ett antal frågor här från olika människor. De flesta låter jag vara anonyma. Men här är en fråga till Kribba. Och den tenderar lite grann faktiskt i det vi har pratat om precis nyss. Du har ju varit i Las Vegas. Vi hörde ju hur du satt i samma pool som George Carl. Precis. I förra Planet Hollywood. Alltså det var där. Ja, vi många stjärnor som har varit där. Samtal där också. Ja, men vi pratade massa. Nej, vi pratade faktiskt ingenting. Jag var starstruck och satt bara och tittade på hur stirrade. Jag ville säga någonting om hans kosthållning, men jag höll mig från det. Välj ut den spelare som du är mest stolt över att du har värvat från Las Vegas, alltså från att du har scoutat där. Finns det någon spelare som du har hittat där och som du berättar hur det gick till, den processen? Vem satt du i poolen med? Vem åt du middag med? Vem rökte du cigarr med? Berätta allt! Nej, men jag har väl varit i Las Vegas 5 somrar, tror jag det är, i olika konstellationer med olika människor och till och med någon sommar själv. Och det är ju oerhört nyttigt, just för de som inte vet det, så är det alltså NBA Summer League. Och då spelar ju alla, numera nästan alla NBA-lag, har ju då visar upp sina rookies plus sina yngsta spelare plus man tar massa free agents från hela världen. Och så spelar man i en sommarliga som går i UNLV:s fina hallar där, alltså Nevada Las Vegas-skolan. Och då passar ju såklart massa agenter på att ha sina egna camps och läger där de då visar upp spelare. Så att när jag var där, då var det, jag tror att jag besökte ungefär 10 olika läger eller camp samtidigt och tittade på spelare. Så att det är jättebra på det sättet att det finns flera positiva saker. Det är såklart att man bygger ett kontaktnät, att man träffar agenter, att man träffar coacher och man får se en massa matcher och spelare. Det kan också lika väl vara att man faktiskt, när man ser dem, kan välja bort dem. Det här är ett namn som jag har sett 100 gånger och varit lite osäker på. Men nu ser jag honom spela och nej, han håller inte på den här nivån eller på min nivå eller tvärtom. Liksom, att det här, oj, den här, han ska jag verkligen ta en titt på i framtiden. Då. Så att jättebra. Numera finns det också stora klinik som går samtidigt där. Så att du kan ju liksom göra det där nästan till 2 dagars baskethimmel, även om det är, du bor i en öken som är över 40 grader varje dag, så det är ju koket där. Men Las Vegas är en sjuk stad för övrigt. Och om vi då ska gå tillbaka till kärnfrågan, så den som jag egentligen har hittat i Vegas, det är ju Jermaine Jonte Flowers. Han var faktiskt där. Han spelade väldigt lite. Men han spelade väldigt lite, men jag kommer ihåg honom för att du har de här jättefina matchprogrammen. Och när du har varit där några år, så liksom, det är ingen idé att sätta massa kryss och märken på de här spelarna. Du vet, men sorry, vi är inte ens i närheten. Vi har inte en chans. Utan du tittar längre ner. Jag tittar väldigt långt ner i laguppställningen. och där är liksom, det kommer det eventuellt, du vet, den här division 2-spelaren eller någon som man vill hedra, bjuda in lite grann som är från samma stad. Till exempel att man, ja, de bjuder in någon, är det Detroit Pistons så kan det vara någon från University of Detroit men som inte blir draftad eller har en chans, men man kanske vill visa honom och vara lite schysst och hela det här då. Så att, men Jonte Flowers är svaret på, ett långt svar på en kort och bra fråga. Okej, okay. Men det var ingen så här
middagar och annat som krävdes för att liksom få honom att krita på? Nej, alltså vi hade ingen dialog på plats faktiskt. Utan det var mer att när vi kom tillbaka sen, det var en agent som just då under en femårsperiod som jag jobbade väldigt mycket med. Så återkom de med honom, och då var det lätt för mig för att jag hade sett honom spela korta svängar. Han kom ju liksom in när det var 20 upp eller 20 ner och i slutet på matchen. Men jag såg liksom att den här killen kan spela. Han har varit bra på vår nivå. Men det blir ju så, det var ju många lag, det är ju ett 20-tal lag. Så jag tror väl inte liksom att jag hade hunnit fram till att Jonte Flower ska höra av mig om. Utan det var en agent som vi jobbade mycket med som hörde av sig om honom. Mm. Turligt ganska snabbt efter Vegas faktiskt. Mm. Ser man, det blir bra. En av de bättre jänkarna som har spelat i USA. Ja, han gick ju vidare till Pro A i Frankrike bland annat och hade en stark karriär där. Mm. Duktig spelare. Döv faktiskt för övrigt också. Just det. Och det vet inte många. På tal om... Inte för... helt döv, men i alla fall ett öra. Han hade svårt att höra. Han läste väldigt mycket på läpparna. Mm. Men, Johan, här är en fråga till dig. Oj då. Du har spelat ihop med David Bergström. Mm. När insåg du att när han var som yngst eller som ung, att den här killen, han kommer att bli hur bra som helst och blev så bra som han till slut blev? David som har ställt frågan. Inga kommentarer. David är det så här i kvisemarken om. Men David var ju väldigt, väldigt bra och fick ju komma upp. Vi har ju ett år äldre än David, och David fick ju vara med och spela med vårat lag som var relativt framgångsrikt. Att David skulle bli bra såg man väl ganska tidigt, men inte att de skulle bli superbra. Att de skulle bli superbra, det märkte man egentligen först när han kom tillbaka från att ha varit på high school ett varv. För den utvecklingen som var då, när David åkte, då var det ganska många som var som David och duktiga och sådär. Men när David kom tillbaka så hade han tagit enorma steg jämfört med oss andra som var hemma. Så efter det året så kunde man säga att nej, den här killen kommer att bli riktigt jäkla bra. Men liksom beskriv, när man själv spelar, då vill man ju själv bli så bra som det bara går. Mm. Men liksom, kan man titta på en spelare och säga, men shit, den här, han kommer att bli bättre än mig till och med? Det är klart att man kan. Sen så var man ju själv mindre ödmjuk som ung. Jag och David tränar ju väldigt mycket ihop. Vi spelar ju mycket en mot en i Linghallen på sommarna. Först i 100 och det var Magic mot Larry Bird och det var liksom, vi tränade jättemycket tillsammans, och det är klart att man såg att David skulle bli bra. Det var väl ingen snack om det. Men det som jag säger, när man såg att han skulle bli riktigt jävla bra, det var efter att han hade kommit hem från sitt high school år i USA, och skillnaden i hur mycket bättre han hade blivit jämfört med alla oss andra. Det var en enorm skillnad. Vad säger vi om David Bergström som spelare? Ja, alltså han var en fantastisk skytt och en vinnarskalle och en tuff spelare. Ville ta de avgörande skotten. Riktigt, riktigt bra spelare. Med svenska mått mätt så var han en riktigt bra, väldigt bra spelare. Rätt osvensk på ett positivt sätt, menar jag då. Det vill säga att vilja avgöra. Verkligen. Alltid ville ha bollen när det var som tajtast. Mm. Mm. Okej, okay, så har jag också fått en fråga. Viktor, stämmer du att du har varit filmstjärna? Nej, det har väl kanske inte stämt. Men däremot har jag medverkat i några filmer på olika sätt. Det kanske mest kända är att jag var med i någon slutscen i någon av Måns Herngren och Hannes Holms filmer, Klassfesten. Då jag var någons pojkvän. Och sen har jag... Ja, stort. De pratar om den här pojkvännen hela filmen, men han liksom dyker aldrig upp förrän, då ingen som tror att han finns förrän i slutscenen då han dyker upp, då är det jag liksom. Fantastiskt. Ja, hemsk jobbig inspelning, för att jag sumpade min enda replik. Jag sa fel. den har de klippt bort. Jag fick ingen replik sen i slutet. Du var bara snygg. Jag var bara snygg, jag bara log. Och sen har jag också varit med i, jag tror att den där serien hette Heja Björn. Där Olle Sarri och Helena Sandberg. Bland annat en scen där
Martina Haag och Henrik Schyffert kommer på besök. Och det visar sig att Martina Haag har ett hemligt förhållande med en radioman som heter Viktor Petrovski. Och Henrik Schyffert misstänker att det finns någon person, att hon är otrogen. Men till slut blir han övertalad av Olle Sarri och Helena Sandberg att nej, men det är lugnt. Och sen så åker de taxi hem från den här middagen, och då är det jag på radion som påannonserar Christy Bergs Lady in Red. Och då säger Henrik Schyffert: det här är vår låt, älskling. Så att ja, det är min insats i filmvärlden. Var det Radio Stockholm en massa år, var det inte så? Ja, stämmer. Så är det. Men ingen filmstjärna. Nej, däremot tänkte jag att vi ska fortsätta vara poddstjärnor. Hörrni, är vi nöjda med de här Q&A för den här gången? Oh ja. Ja. Det är du som bestämmer. Ja, jag bestämmer ingenting. De kommer, de dyker upp. Ni får jättegärna fortsätta att skicka frågor till oss. Ni kan antingen skicka dem via mail. Och då är det, vad är det för mailadress, Kribba? Bra fråga. Vad sa vi? vad heter vi? Vi heter 30... ni har ju fått 305-podden. Ja, at gmail.com. Ja. Ja, ja. 305-podden at gmail.com. Jag fick ändra för en massa strul. Ja. Jag skickar ju till er. Så ja, till oss. Ni har ju fått det. Ni har ju fått det. Ja. 305, ja. Ni kan också skicka naturligtvis frågor via vår Facebook-sida. Det går alldeles utmärkt. Eller via våra sms om ni hittar oss. Verkar ni ha gjort. Ja, det var det. Slutspelet är ett faktum, inte bara i Sverige, utan även i Euroleague. Tre av de fyra kvartsfinalerna gick till femte och avgörande match. Jag undrar om det har varit så här dramatiskt i några kvartar tidigare i Euroleagues historia. Hur som helst, en av dem, Barcelona mot Zenit, 2-2 i matcher, där Zenit faktiskt, måste man säga, skrällde att ta hela serien till femte och avgörande. Johan, intressant på många sätt. Ja, fantastiskt starka Zenit som ju då kom åtta och tog den sista slutspelsplatsen mot seriesegrarna Barcelona. Att hålla 2-2, nu orkar man väl inte riktigt här i den sista matchen och hålla emot mot ett tyngre och kanske bättre Barcelona, även om Kevin Pangos har gjort en fantastisk serie fram till ikväll. Idag så var det väl lite klassskillnad. Barcelonas försvar tar ju ut sin rätt. Det är som Pascual, den gamla Barcelona-coachen numera, Zenit säger, att de kan inte göra mål helt enkelt. Man skjuter 22% från trepoängslinjen och 35 från två. Och även om man tar jättemycket offensiva returer, man har 15 offensiva, Barcelona 17 turnover. Man kan inte säga att Barcelona gör en jättebra match, men man spelar solitt, hårt försvar. Framåt så Corey Higgins är bra. Nicoletas skjuter i lite öppna bollar. Och sen så det roligaste med den här matchen, det är att Pau Gasol kliver in och gör en fantastisk match och är kanske Barcelonas bästa spelare. Gör kanske inte så mycket poäng, 7 poäng framåt, har 4 blockar och håller rent under egen korg och gör det på ett väldigt bra sätt, vilket ju båda gott för framtiden. Barcelona, man leder med 13 i paus och i andra halvlek rullar man mest runt och de flesta spelar mycket minuter och det blev inte så spännande som man hade kunnat hoppas den här fantastiska supertisdag med 3 femte matcher. I alla fall inte Barcelona, där Barcelona var och kanske ska vara numret större. 79-53 blev slutresultatet och du sa idag, och det stämmer, ikväll eller rätt sagt i natt, eftersom när vi spelar in just det här segmentet i veckans 305 så är det faktiskt precis minuterna efter att Euroleague-kvartarna har avslutats. Kribba, du specialiserade dig på att titta på det som hände i Milano. En match som vi på förhand tippade skulle bli en enkel resa för Olympia Milano. Men riktigt så blev det inte. Nej,
Det stämmer faktiskt. Bayern visade återigen den här fantastiska kompetensen de har, mentala styrkan, och komma tillbaka på slutet av matcher. Matchen startade som så att Bayern kom ut med, som alla de flesta lag gör som inte är rädda av situationen när det är en femte avgörande, så kom man ut med jättemycket energi, hade en bra början, ledde 12-7, men sen tog sakta Milano över och ledde med 24-22 efter första och kontrollerade matchen helt i andra, och man går in med en 50-40-ledning. Och Milano ser bra ut framåt, framförallt danska Sherwin Shields gör mål på allt. Och man gör 26-18 i andra perioden och tar över och kontrollerar matchen. Bayern har svårt att komma till bra skott och har få spelare som egentligen riktigt kliver fram. Tredje perioden så är det egentligen bra försvarsspel för Milano, och då, det är en period återigen där de kontrollerar händelserna. 72-58 efter tredje visar ju på att de är stabila, de håller ihop det här. Sherwin Shields, stor matchvinnare så långt, har gjort hela 30 poäng efter tre perioder, och sen är alltså då Malcolm Delaney näst mest på 10 poäng, så att där ser man hur Danish Dynamite är verkligen dominerande i tre perioder. Den som har klivit fram mycket som var oväntat och som jag hade min fantasy inte gjort speciellt mycket var Jadon Johnson i Bayern. Han gör alltså ska vi säga, han gör 14 poäng på matchen. Så det var en oväntad bidrag de fick när många andra inte riktigt presterade som de gjorde, som de brukar göra. I fjärde perioden sa faktiskt Milan 80-65 när Bayern tar timeout. Och man tror många lägen i den fjärde perioden att det här är över. Det är en otrolig comeback i slutminuten. Det var inte så länge sedan den här matchen avslutades. Men får ni chans att se den här matchen så kolla in slutet. Det är helt fantastiskt. Milano slår sig själva. Har 3 turnovers sista 46 sekunderna. De går från 91-79 med 63. Det vill säga 1 minut och 3 sekunder. Från 91-79 ner till -2. Med 7 sekunder kvar. Man får turnovers, man får steals, man stoppar i bollen, har 3er som går i. Så att på väldigt kort tid går man ner till -2 med boll med ungefär 10 sekunder kvar. Och med 7 sekunder kvar på matchklockan så driver Wade Baldwin och giganten Kyle Hines kliver fram med en matchavgörande block som han då blåser uppkast på. De vinner uppkastet, skjuter i bollen 1 av 2. Fram till 92-89, de har en sista chans att skjuta i bollen, Bayern väldigt långt ifrån, men klarar inte av det. Så att stora hela taget väldigt rättvis seger. Coach Messina, Ettore Messina pratar mycket om just det här att vi gör en stabil, väldigt bra match, men vi tappar helt konceptet på slutet, sista minuten, och låter dem komma tillbaka in i matchen. Men återigen, det här fantastiska Trinkieri Bayern hjärtat på slutet när man aldrig ger upp utan krigar hela matchens 40 minuter. Imponerande av Bayern, men väldigt solitt av Milano. Och än en gång, det här är alltså läramästaren med sin lärjunge som spelade mot varandra. Messina mot Trinkieri. Och en annan intressant sak är väl då att detta innebär då att Milano är i Final Four. Och när var de det senast? De sa här på sändningen att det var 29 år sedan sist. Det är fantastiskt. Så det är väldigt spännande. Ja. Armani Exchange Milano. Jag vet inte vad man kan ha hetat innan, Johan. Tracer. Eller Philips kanske. Ja, någonting. No. Någon av de här gamla. Olympia Milano hette man ju också ett tag. Så att det, ja. Ja. Det heter man egentligen fortfarande. Fast det heter man, men ja. Ja, men det var ju också spännande att de kopplar ihop fotbollslaget och basketlaget så mycket. För de pratade en hel del om att de faktiskt har vunnit mästerskapet i fotbollen under sändningen. Så att, och jag vet inte, du som har mer fotbollskoll än mig, Victor, är det samma förening? Jag tror inte att det är samma förening. Det tror jag inte heller att det är faktiskt. Men man vet ju inte nu med Bayern München är ju samma förening till exempel. Så ja, det är ju samma förening. Men ja, det här, ja. Messina pratade mycket om att det var stor glädje för ägarna, familjen Armani.
och så vidare efteråt. Så jag gissar väl att de är väl inte på samma sätt sammankopplade med Milan fotboll. Så att storsponsorerna Armani och familjen där var han väldigt tydlig med att tacka. 29 år sedan i alla fall. Okej, vi har en match kvar. Lite spännande där också. Den bästa matchen. Och vi låter Kribba börja då med det turkiska laget Anadolu Efes mot Real Madrid. Ja, om vi då ska titta på första perioden så var det ju en riktigt klassisk femte match där bägge lagen var ganska nervösa och väldigt jämnt. Real försöker kontrollera tempot väldigt mycket från början och trixa väldigt mycket defensivt med delaypressar och en 2-3 zon och ibland så går man man-man efter bollskrin och ibland så går man man-man och de trixar en hel del och får verkligen EFS att tänka från början och Real leder faktiskt med 21-18 efter första perioden. Mm. Och sen fortsätter det i andra perioden. Ja, det är lite samma matchbild även i den andra perioden, även om det är lite olika spelare som kliver fram i de olika lagen. Men matchbilden är densamma och det är ganska mycket zon från Real Madrid. Framförallt så spelar man nästan till bara zon efter Tavares första byte när han hade väl ganska tufft mot i bollscreens defense. Men i 2-3 zonen spelar Tavares riktigt bra och Real kontrollerar, som Kribba säger, tempot och får ner Anadolu Efes transitionspel och kontrollerar man Shane Larkin på ett fantastiskt bra sätt under första halvleken och leder i paus med 5 poäng, 41-36. Så att, ja. Real har ju väldigt mycket momentum där, Victor. De har ju det spelas i deras tempo, de har kontroll på matchen egentligen i halvlek. Så att de gör ett enormt bra jobb i andra perioden. Och i tredje så är det ju 60-57 efter tredje, så där vänder EFS-matchen just på grund av att man får lite mer individer som steppar fram. Real fortsätter att göra exakt samma saker defensivt. Det är det jag inte tycker att de gör, Kribba. De går ju från zonen första 5 minuterna av tredje kvarten. Det är där de vänder matchen. Mm. Alltså jag tycker att när de väl spelade zonen, och jag fattar inte varför han byter, varför han ändrar. Varför slutar de spela zon? För när de slutar spela zon, det är då EFES tar tillbaka initiativet och får lite kommando. Och liksom börjar göra mål, för de har ju problem mot zonen. Alltså. Okej. Okay. Jag tycker att det är coachtorsk lite på Real. Alltså. Det är, nu har du avslöjat hur det gick. Men okej, fjärde perioden. Vad händer? Ja, det är otroligt, otroligt jämnt. Och otroligt bra. För att det är, 6 lead changes i den fjärde kvarten. Och folk sätter tuffa skott till höger och vänster. Och inget är väl tuffare än med 39 sekunder, eller vad är det kvar, Kribba? Någonstans där 40 sekunder var det, så 80 lika. Och framförallt inte väldigt mycket kvar på 24-klockan. Nej, det är 4 sekunder kvar på 24 och Simon får bollen ute på vänster vinge och drar iväg en trea som väl är mer på hopp än något annat. Och den går klockrent i för 83-80 och även om Sergio Lull får en ganska bra look på session efter och missar den, så det är ju i mina ögon Simons skott som avgör matchen. Jag vet inte vad du tycker, Kribba, men ja. Ja, absolut. I EFES är det flera matchvinnare. Singleton gör 26 poäng och det tror jag ingen hade riktigt väntat sig. 26 poäng, 6 returer. Och Misic har 18, 5 assists. Men Kronoslav Simons trea bryter lite ryggen på Real som jag har liksom håller matchen jämn. Det är jag ser inte vad jag har skrivit riktigt här, men 3 minuter kvar ungefär så är det 71-72, så de är ju verkligen med in i kaklet hela vägen och det är det här skottet som faktiskt avgör matchen i princip då, om vi säger så. Han var en jättestor matchvinnare precis på bassen, jättesvårt läge, bra defensiv possession från Real som gör att de inte att EFS kan koppla ett tydligt grepp. Det innebär att EFS, Milano, Barcelona och CSKA Moskva
är Final Four-kombatanterna som ska göra upp om det här i slutet på maj, det vill säga 28-30 maj. Och vem vinner det här då, killar? Jag har ju tippat Barcelona EFS i final förut, så det får jag ju stå kvar vid då. Så när jag får mig att jag också, om jag kommer ihåg rätt, har sagt EFS. Jag tror väl inte Johan tycker exakt likadant där, men jag håller fast vid det fortfarande. Som Barcelona-fan så jag tror Barcelona slår Milano, och jag tror nog att EFS slår Ceska, även om den kommer att bli fantastiskt tuff, den semifinalen. Och sen så får väl jag säga då att Barça vinner mot EFS i finalen, vilket jag hoppas på. Men då måste Mirotic vara bättre än han var idag, det var väl lite det. Och vi pratar om det här med EFS, och du har konstiga matchvinnare, Kribba, men en som nu vill vi att vi ska sluta prata här också, men en stor matchvinnare för mig var Tibor Pleiss. Jag tänkte, jag hade honom på min lista också, 5 poäng. Hans trea var jätteviktig. Ja, den trean var grym. Ja. Sen sköt de ju faktiskt också 14 av 29 från trepoängslinjen, om jag såg rätt, i EFS. Så det spelar in lite grann, kan man ju lugnt säga också. Det är också kul med de här lite ovanliga killarna. Nu klev Laprovittola fram med 17 poäng till exempel. Det som är häftigt med slutspelarna, men de som man kanske inte tror, som är de vanliga stjärnorna, kliver fram och gör saker. Nej. Härligt. Grym match. Man kan säga så här. Grym match. Även Milan och Bayern var grym match. Om ni snart så tassar jag härifrån, så kan de fortsätta att prata här. Då kan man hålla på och prata till småtimmarna om Euroleagues kvartar. De femte avgörande matcherna, de här tre matcherna. Fantastisk tisdagkväll i maj i Europa, där alltså 3 av 4 lag nu kvalificerat sig till det fjärde då, Moskva. Ja. Basketpropaganda, Viktor. Jajamän. Både i poddform och på plan, tydligen. Hörrni, det är dags att avrunda 305 för denna gång. Väldigt mycket som vanligt. Matnyttigt. Vi kan jämföra 305-podden med sån här blockchoklad, den mörkaste, så 93%. Det är ungefär så jag uppfattar oss. Är det något annat ni vill säga innan vi stänger butiken för den här gången? Nej, det är bra. Det är sent nu och blockchokladen lockar. Ja, det är bra. Kan man inte jämföra med tumbrull istället? Ja, det kan vi ta nästa vecka. Hörrni, tack snälla för den här veckan. Och så glöm inte, fortsätt lyssna på 305.